Och er, Joel här. Nu är jag på baksidan här av min lägenhet. Nu ska jag hänga upp min ljuskrans här. Vad ser den ut? Ja, ska jag hänga upp. Sätter vi sladden här också. Ska jag tända den här nu? Nu lyser den. Ja, lyser den. Ja. Vad säger ni? Visst är det vackert? Ja. Visst är det vackert? Så ser det ut. Ja. Så ser det ut. Vackert, va? Ja. Olika färger så. Så ser det ut. Ja, så det är min ljuskrans. Du får det så bra. Hej då!